Trollkarlens video kommer kunna vara på YouTube. Jag ska spela Minecraft och det här är del 2 av Trollkarlens motto. Eller onda Trollkarlens motto. Om ni såg förra gången så var jag så... Jag bara tvungen att göra det för jag hittade inte. Så sen så kommer man in till den här parkouren. Jag har inte testat den någon gång, men den kan inte vara så svår. Oj, jag stannade. Va? Kista. Lever. Då har jag antagit att jag har en sån då. Det var så den där. Ah, shit, jag kom tillbaka när jag klarat parkouren. Så då tillbaka och gjorde det här steget till det här hoppet som är svårt att komma till, men det är alltså jättemycket. Och här kom man väl lite spak. Man blev gömd, så har man den där. Jag tror att jag visar det. Det är mycket parkour alltså. Jag har klarat mappen. Men det var en till del på den här. Så vi kör andra delen också. Gå tillbaka och vi kör Trollkarlens på del 2. Iron pickaxe, regler och story. Så vi börjar med regler då. Spela peaceful, PS. Du ska ändra det senare. Peaceful, ja. Förstör. Du får bara förstöra emerald ore med iron pickaxe. Story. Trollkarlen Motto har återuppstått. Ditt uppdrag är att göra slut på han en gång för alla. Lycka till. Bling, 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 bling. Okej, här är en liten farlig bro. Du skojar. Ah, man kommer bara hit. Är du vaken? Ah! Ja. Oj, då var komma. Då var det koma i 3 veckor. Oj. Jag vet inte om du kommer ihåg, men jag hittade dig medelslad i en grotta.
medvetslös i en grotta. Jag tog dig hit. Jag vet att du är på ett uppdrag. Du kan ta min utrustning. Jag behöver dem inte. Jag behöver inte dem. Hej, nej, du är nej. Du är nej. Power. Ja, men där blir hon snäll. Okej. Smedja. Hej, jag kan hjälpa dig med att göra en pickaxe. Men du måste göra mig en tjänst först. Jag förlorade en mycket viktig papper. Jag vet att det här är något sånt. Men jag kan inte hitta det. Snälla, hjälp mig. Jag återkommer när jag hittar papper. Så då bara jag fuskar till mig papper för jag hittar aldrig. Det var helt omöjligt att hitta. Förlåt, men jag var tvungen. Men här borta såg jag att det fanns en grotta med emerald, så det fick man emerald fick mig hugga sönder, så vi gör det. Och förlåt att fuska, men jag hittar, för jag har letat överallt. Vi tar all emerald. Det är dyrt med emerald. Och lämnar aldrig. Sen har jag nog klart. Okej, jag fick en pickaxe. Lite vines. Hack där. Slags där. Hur ska jag göra det här då? Det är omöjliga. Okej, då kan man ha och säga med att det räcker gott. Nej, jag var tvungen. Okej, jag tycker så här svenska mappar som så här men så här, vad är det här? Som här svenska ord som inte är jättevälgjorda. Lite roliga faktiskt. Så kolla vilka titel mode. Slash game mode 3. Command block. Här under som man kan göra. Nej, det vill bara se. Här är något ställe. Så någonting bakom. Under. Åh nej, nu är det något. Kommer jag klart. Så jag var tillbaka och jag var tvungen att fuska på den där, för jag tror ingen är vänna klart med mig. Ingen är vänna. Så förlåt, jag är väldigt största sitter, jag vet inte. Men jag gör ju dåligt på maps. Men det undersöker. Det här är en guldgripar. Kanske bara en situation som man ska göra här. Man kan inte bara hålla ut. Dun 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 dun. Vad är det här? Vad? Ja, det här, jag tycker det här är lite märkligt. Här är ett hus. Där fanns det.
Hello, darkness, my old friend. Run. Motor. Ha! Vi möter igen. Den här gången blir det på riktigt. Ha. Matte, ta dem. Det här är drygt. Inte någon matte. Okej, här är den. What the hell? Det var inte vad det tar. Ingenting. Vad är det här för inget förhållande? Här borta. Ah, men det borde vara något här. Åh, snygg tavla. Vi ska ha den stora tavlan. Den vill jag förstå något på det. Bra. Vi kör en liten tavla. Här. Hejdå. Motto, han är ganska dryg. Han kan aldrig mata mig själv om han går av. Han tar alla sina makter på mig. Det är inte riktigt. Bra. Bra. Och det är lite hjälpa. Du har droppat min man, för han är en fjant. Crash. Förlåt. Torken. Nej, den här kartan är dryg. Nej, den är inte dryg. Men jag fattar inte vad hon ska göra. Motor, du kanske inte kan se mig. Se mig. Men det här är mitt slott. Jag ser allt som du gör. Snart ska jag vara en sista tid. Eller om du säger så här. Om du kommer ut härifrån. Hahaha! Nej. Bra. Fyra. Så är det fem. Nyckeln till. Bra. Men i alla fall, tack för att du tittade på videon. Kolla in mina andra videos. Och vi ses i nästa video. Hej då!